Johnson är det som vinner höjdduell. Och det är skott i mål för Norge. Och det är Mohamed El-Younoussi som signalerar för 1-0 för Norge. Ja, Basel-spelaren som kommer från en väldigt stark säsong har haft ett bra möjligheter. Och Lasse Lagerbäck biter på naglarna när han ser vad som skulle komma. Ja, och det är ju, vi sa det, man ska utnyttja de fasta situationerna om man har möjlighet och känner sig starkare där, och gör man verkligen. Han blir passivt i svenska försvaret. Vinner inte någon nickduell riktigt, står och tittar på.